Ja, idag har vi 25 grader kallt ute. Och det är klart att det är rätt kallt även om det är väldigt vacker natur. Och jag tror att man i väderlekssammanhang skulle betrakta det som något som heter sträng kyla. Och så är det. Det är kallt. Och det ställer lite speciella krav på våra lokaler som vi har här. Inne i huset har vi naturligtvis centralvärme och det klarar en värmepump och jordvärme upp på ett alldeles förnämligt sätt. Även fast det är så kallt. Men här, där jag sitter nu i verkstaden, där är det helt andra förhållanden. Här har vi ingen centralvärme. Men vi har en hel del grejer som kräver att det inte får bli minusgrader. Jag tänker då framförallt på en hel del färg som vi har och som vi naturligtvis vill behålla så att den inte fryser och förstörs. Så att den här videon kommer att behandla lite grann om hur jag gör för att hålla den här lokalen som jag normalt kallar för verkstaden. Åtminstone på plusgrader sidan. Och till hjälp så har jag naturligtvis någonting som är här. En spis av relativt god kvalitet. Den heter Wamsler. Och den fungerar alldeles utmärkt och det som är speciellt med den här är att den har ett ganska stort vedutrymme. Man kan lägga på en relativt rejäl brasa och det brinner ett tag. Men för att det ska bli någon eld så behövs det givetvis ved. Så vi börjar väl med att hämta lite ved då. Ja, då är vi inne i vedförrådet. Och det är klart att med den här kylan så går det en hel del ved. Och vi hoppas väl att vi klarar vintern med den mängd som vi har här. Ja, det gäller att stänga alla dörrar och hålla kylan ute i möjligaste mån. Jag brukar tända upp till i spisen precis i den här luckan som går att öppna. Och det brukar fungera alldeles utmärkt.
För att få det här att fungera på ett bra och smidigt sätt så brukar jag använda tändblock. Ser ut så här. Som man kan köpa på olika affärer. Jag tycks minnas att den här är köpt på Jula. Det finns säkert på andra ställen också. Och sen har vi en liten specialare. Nämligen den här. Som vi tänder med. Och det tänder så fint så. Vill man få lite extra fart kan man naturligtvis öppna en draglucka. Så vet man garanterat att det kommer att börja brinna. Men normalt sett så brukar inte det behövas. Särskilt en sån här dag när det är så kallt. Då finns det liksom ett naturligt drag i spisen och i skorstenen. Så nu har vi en eld som sprakar i spisen och som kommer att värma lokalen. Som ni ser så har jag också satt in sådana här fläktar som transporterar den varma luften ut i lokalen. Därför att det blir ju självklart väldigt varmt just i det här området där spisen står. Men jag vill ju också ha det till övriga delar av lokalen. Och det fungerar väl någorlunda rimligt tycker jag. Så, då har vi fått upp eld här och alldeles strax så kan det bli lite varmare. Det är mycket som man ska hålla igång och inte minst nu under den här kalla perioden. Tack så mycket för att du tittat. Så småningom dyker upp en ny video som du är välkommen att titta på.